Främfors. That's my name, bitch. Skulle du kunna tänka dig att delvis bo i en bil? Ja, för att rädda klimatet. För att vi ska träffa Gurgen nu. Han gör det. Han är också vegan. Han lever så minimalistiskt som man kan. Men jag är ändå försiktigt positiv till det här. Säger alltså, han kanske är mamman. Men vad fan, jag vill inte vara hårdare. Jag skäms för det. Jag har nu, alltså på riktigt, jag har för mycket skit. Vad fan ska jag med det till? Okej, så du går in med öppet sinne nu när vi ska träffa dem. Så inåt helvete. Jag känner att jag är lite mer avvaktande. Men du tänker väl bara på hur man ska typ, för du vill duscha varje dag typ. Ja. Gå på toa. Vi får fråga honom allt det. Vi ses ute i naturen. För dig att du bor i en husbil? Alltså, jag jobbade för mycket. Jag kände att jag missade hela livet. Ja. Och jag undrade vad fan jag höll på med. Och sen så kom det fram till att jag köper för mycket grejer. De gör mig inte lyckliga. Det ger mig ingen lycka överhuvudtaget i livet. Mm. Men det är också så här, man bara, vem gör det här för, exakt, för alla andra? Tjäna pengar åt alla andra. Vad jobbade du med innan du hamnade här? Programledare på Sveriges Radio, Sveriges Television. Våra drömjobb. Ni är unga, ni har många bra, fina drömmar. Ja, då, du, jag är äldre än dig. Nej, det är du? Vet du inte. I hemlandet. Ja, okay. 36. Okay. Och sen så när jag förstod att jag vill leva enklare, saktare. Vad är viktigt för livet? Mig. Jag vill läsa, jag vill kunna umgås med mina hundar, jag vill träna. Hänga med mina föräldrar. Alltså jag är 36, så jag bor med mina föräldrar 2 månader om året. Vem gör det? Jag! Gör du det? Men jag är så glad. Allt det säger jag bara med min familj och mina hundar och läsa. Och att du lever så här enkelt, det är ju inte bara för din egen skull. Nej. Du har ju också kopplat det här till liksom hur du påverkar miljön. Vill du berätta lite för oss? När jag blev minimalist så insåg jag också att så här, om man ska tänka på hur lite mitt liv ska kosta, alltså pengamässigt, så kan jag också kolla på det ekologiska fotavtrycket. Och då var ju veganism det enklaste. Som jag bara kände så här, jag kan inte säga att jag älskar djur längre och äta dem. Det funkar inte. Eller... Fuck. Det är så sant. Är du på gång eller? Vi har varit på gång i 3 år. Känner du inte att du saknar vissa grejer? Nej, jag gör inte det. Jag har i flera år undrat om jag ljuger för mig själv. Mm. Men jag gör verkligen inte det. Jag ångrar mig bara en sak, och det är att jag inte gjorde det tidigare. Mediterar du mycket? Mycket. Mm. Märks det, eller? Ja. Är jag så flummig? Nej, men det är så grounded. Ja, verkligen. Ja, men jag vill ha tid till att meditera. Jag tränar 2 gånger om dagen. Jag har en fantastisk flickvän. Vi har liksom 2 hundar och 1 katt. Mina barn? Nej, jag är barnfri. Vi pratar ganska ofta om så här, hur vi ska konsumera, men väldigt sällan om hur många ska vi vara som konsumerar. Mm. Alltså det är nu folk triggas och man ser om man lägger in dem i en MR-scanner att de får en röd hjärna. Min hjärna är så röd nu. Ja. Men så här, det är ingen idé att blir du arg när du ser en bebis? Nej, jag blir inte det. Men nej, jag skulle... Kolla. Katta tomater på, ekologiska. Ekologiska. Hur har din omgivning reagerat på det? När det började? Har du förlorat många kompisar? Som du trodde var kompisar? Alltså, både ja och nej. Jag har fått fler vänner än vad jag har förlorat, skulle jag säga. För att alltså, om vi skulle se en annan bil som såg ut som den här. Mm. Och jag skulle se att det var solpaneler på den eller det var en husbil. Mm. Det är bara knacka på och säga, tja, jag bor i den där bilen. Nej. Har du någon vin? Ja, jag har vin. Har du någon nötter? Sluta! Oh, alltså, fan vad mysigt! Ja, men det är som jag var liten gick ut i lekparken. Använder du inte pengar? Nej, men man... Har du ett kort? Jag har pengar. Jag är en del av samhället. Jag tycker du ska ha klossar. Man går all in. Jag är också en del av samhället. Jag är bara på ett annat sätt. Mm. Jag tror bara inte på sättet vi slösar pengar på. Sättet vi tjänar pengar på. På vilket sätt skulle du säga att det här liksom påverkar miljön på ett positivt sätt? Liksom? Vad är det du har uppoffrat för att... Alltså, jag har inte flugit nu på 3 någonting år. Mm. Och... Jag har ett koldioxidutsläpp på 1,5 ton om året. Vad
Vad gör du för att minska ditt klimatavtryck? Jag har ingen badkar till exempel. Var allmänt lite så här sparsam med vad man handlar. Vår generation är bättre på sånt här tänk om miljön. Jag tror faktiskt det. Jag brukar tänka mycket på plastförpackningar och så. Och hur jag använder mig av, hur jag använder plast. Jag har inte bil och så, jag kör med utsläpp. Jag cyklar, källsorterar. Ja. Så jag är nog ganska klimatsmart ändå, skulle jag säga. Mm. Nej, jag använder mina postlahästar och åker kollektivt. Så det är vad jag kan bidra med, så att säga. Tror du att det räcker då? Nej, det tror jag inte, va. Hur skönt är det att sova här? Det är guld. Men jag tänker att luftmässigt. Men det finns en taklucka, så det är ingen bra escape route. Hur bra... gör du på vintern om du vill vädra, men det är iskallt ute? Då kan man höjer upp takluckan bara. Ja, men hur får du det varmt sen? Det blir varmt av sig själv. Hundarna. Det är bara sitta och... Nej, men hundarna också ju. 200, två människor, men det behövs ingen värme. Du har inga element och så? Nej, det behövs inte. Jag ser en toalett. Ja. Va? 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 En slags mulltoa. Det är inte min. Jag gillar naturen. Om du får en gäst. Om man får en gäst. För jag kände mig faktiskt lite krasslig i magen nyss. Ja. Faktiskt. Vad händer om jag använder den där? Julia, utedass. Men vad gör du dina grejer då? När du trycker på? Gräva en grop. Gräver en grop? Det är supermysigt. Det är mellanösternstilen. Man sitter ju så här. Just det. Det är buss och plats. Det är så där man är gjord för att sitta. Ja. Men förlåt, men sänkt ribba för supermysigt. Hur många dagar i veckan får man duscha om man har husbil? Alltså, till slut kan man... Jag räknade ihop att jag kunde använda min 150 liters tank på ungefär 12 dagar. Och det är dricksvatten, mat, dusch och toavatten. Så att man kommer ganska långt på när man medvetet använder grejer. Kylskåp, har du det? Jag har två stycken här. Det där är inget kylskåp, det där är... Det är så USB-kylskåp. Oh my god. Det är ett litet stökigt kök. Det är dumt att försöka hålla ordning här, för att när man kör på ett väg upp så är allting kaos ändå. Ja, just, jag tänkte inte på det. Batterier kopplade till solpaneler, där kommer elen ifrån när man kör också. Vart har du solpaneler? Här uppe. Ska du inte ha typ en get här också som du bara kan mjölka? Yes. Nej, han är vegan. Det går inte. Nej, fuck! Kan ha ett havrefält jag kan mjölka. Ja. Hur finansieras du av dig själv? Ja, vad jobbar du med? Hur går det runt? Jag är poddskapare. Det är vi med. Då borde vi också kunna ha en bil bara. Ja, men då har man ju inte fuck lägenhet. Hur mycket pengar tjänar inte du på din podd då? Så du behöver inte så mycket pengar. Nej, fan, betala inte. Nu fattar jag. Ja. Kolla. Nu fattar hon det här går runt. Det spelar ingen roll vad jag jobbar med. Jag driver hundpodden Vår bästa vän. Och det är så här, det vill jag också göra. Jag pratar om hundar på internet. Försök förklara det för en släkt i Kurdistan. Men så här, jag tror att det enda man ska titta på är så här, hur lite pengar kan jag slösa i månaden. Mm. Och jag har ungefär en utgift på 3 000-6 000 i månaden max. Hur stor var din utgift månadsvis liksom, innan du levde så här? 12 000-16 000. Mm. Alltså grejen är att det kommer väldigt mycket uppoffringar också om jag skulle vilja bo i en bostadsrätt inne i en storstad i Sverige. Det kostar 5 dagar i veckans arbete, det kostar ett bolån, det kostar amorteringar. Så uppoffringarna kändes inte så stora för dig att bo så här? Nej, det känner jag verkligen inte. Men jag deltidsbor ju här nu, det här är inte 100%iga liksom. Mm. Men målet är ju det här eller tiny house. Alternativt om det är lägenhet så kollektiv. Kollektiv är också en schysst lösning. Att, så här, det är mycket miljövänligt. Mycket mer miljövänligt. Det är så jävla jobbigt att bom folk bara för att de är så äckliga och gör ljud. Man får ju välja folk som inte gör ljud och men alla som älskar kollektiv gör ljud. Alla människor gör ljud. Ja. Skåningar. Folk fattar inte husbilsgrejen. Folk fattar inte minimalism eller veganism eller så här, frivillig enkelhet. Men så fort man säger så här, stressa inte vi jävligt mycket. Mm. Alla bara, jo det är så. Fan om man hade mer tid till saker. Ja, jo. Jag brukar möta folk med att säga så här, jobbar inte vi för mycket? Mm. Alla känner att de jobbar för mycket. Mm. Och sen vet vi att i slutet av livet så ångrar vi att vi har gjort det. Man bara, vad fan håller vi på med då? Med förändringsglädje. Och det är ingen fake ass shit. Med lite förändringsglädje och förändringsvilja så tror jag att det ger många mening av att ställa om sina liv. Alltså när de här stora besluten kommer. Mm. Då känner jag att jag är redo. Jag gjorde det där för 10 år sedan. Men kan alla leva så här? I skåp och husbil och så. Mm. Nej, alla i sin kontext kan leva miljövänligt. Tack så mycket, Gurgen. Jag känner mig faktiskt på riktigt jätteinspirerad. Husbilsnära, köpa, inspirerad. Hoppa ekorrhjulet, hoppa. Ja. Skit i allt. Eller hur?
Berätta för dem, Ronja. Berätta hur man skiter i allt. Hur skiter man i allt? Kul, jag ska vilja träffa mig i jul imorgon när vi bor i en container. Jag är så jävla rövinspirerad. Jag kommer sälja alla denna grejer. Jag vill bara leva i en bil. Jag vill ha två hundar. Jag vill ha smutsiga kläder och kissa i en bäck och må kanon. Jag blev så lugn när jag var bredvid honom. Ja. Men för att han var så, grounded på ett sätt som man inte kan vara om man betalar 13 000 i hyra. Och jag kände också att så här, när jag kom hem, att jag ville slänga alltså 80% av det jag äger. Ja, jag vet. Man vill som bara ligger och tar plats och stressar den. Nej, men man behöver heller aldrig liksom ha den här beslutsångesten. Bara, vad ska jag ha på mig, vad ska jag äta? Det finns ett sånt helt alternativ. Fattar du hur mycket ångest? Ja, men det är så jävla coolt. Det är så det ska vara. Ska jag rensa ut nu och ge till någon second hand? Du kommer aldrig göra det. Jag gör det nu. När vi lägger på kommer du gå in på internet och köpa någon klänning. Och sen går. Nej du, jag kommer inte det. Jag är så inspirerad nu. Är det sant? Ja. Jag med. Bra. Mot naturen. Nu går jag och rensar. Ses snart, för nu ska jag rensa. Senart. Senart. Puss.